kostade 5000 kronor. Feliz año nuevo. Okay, let's go. Du är så fin. Det här är till vinnaren. Och det här är också till vinnaren. Minigolfexperten. Vi blev bjudna till ett event på Nobu. Nyårsevent på stranden. Men eftersom vi redan hade bokat på stället vi åkte till efter, så sa vi inte ja. Vilket var ett stort jävla misstag, för vi kom till den där rooftop-baren och det var ju fint och så. Men man såg inte ens fyrverkerierna, för den var liksom riktad in mot staden. Det var liksom ingen som räknade ner allt heller? Nej, och så skulle vi bara beställa två glas bubbel. Får vi två glas bubbel? Hon bara, blippa här. Jag bara, all right. Jag tänkte inte att det skulle vara något sjukt liksom. Så var det $96 för två glas. Så jag bara, vänta. Och så ville de ha dricks på det också. Så hon bara, här, hur mycket vill du dricks? Så jag bara, fuck you. Så visst sett, hon hade hällt upp Moet. Av någon anledning. När jag bara sa, två glas bubbel. Så vi drack upp det. Väldigt arga. För det var liksom, ja, det är 1000 spänn för två glas. Alltså det är helt, alltså det går inte. Så nu är det 1 januari. Och om 3 dagar så kommer, min kompis hit. Och så ska han bo med oss i typ en vecka. Vi ska hitta på massa grejer. Det blir kul. Jag tänker, jag är inte riktigt helt säker på hur mycket såhär, snack ska vara i vloggen heller. Men det är också mysigt, alltså, jag har inte vloggat på, jag vet inte, 3 år typ. Alltså på riktigt, typ 4 kanske. Så jag är inte lika rutinerad. Men jag hoppas att det är kul att kolla på i alla fall. Det är sjukt. Sjukt fint här alltså. Ja, det är det. Helt crazy. Jag är helt övertygad om att det här är det finaste stället på jorden. Men jag är helt stolt. Ja. En sån här utsikt är inte helt fel alltså. Wow. Tänk att vakna här med den där utsikten alltså. Men det är bara helt vitt i kameran. Oh, är det där all kyl och frys vi har? Ja. Så det här är vår fina ugn. Och här ska vi laga mat på. Livrädd när jag kör det här, för folk i Florida är inte direkt kända för att köra bra och jag har aldrig kört bil utomlands, så jag trodde att vi skulle dö typ var 10 sekund. Så, vi är på väg till Key West nu och det kommer ta 3 timmar till att köra dit, så vi är astaggade och jag har bjudit in en kompis till lobbyn, till Stefan. Hej, välkommen till Hugos Q&A, som där jag är gästen. Jag gillar cola med citron. Det är gott. Var snälla mot honom, han är lite. Vill du bara säga vad vi är up to? Och det här är supposedly också one of the most scenic routes in the world. Så utsikten ska vara helt sjuk, man kommer bara köra på en bro hela vägen. Och det kommer bara vara omringad av blått vatten. Men det kommer ju se. Det kommer se, nu. Jag ville bara. Ja. Okej, Sark, ni ska inte få se havet än. Det där är The Everglades, som är en jättestor, liksom, naturlig sunkmark. Säger man det? Sunkmark. Träsk. Ett träsk som typ sträcker sig över hälften av typ södra Florida. Så här bor liksom alla alligators och shit. Så det är lite coolt att se. Jag har aldrig sett sån där natur. Det är svårt att visa det på kamera också, men det är fan lite dope alltså. Anyway.
Och här såg vi vad vi trodde var ett luftskepp, alltså typ en blimp, vilket jag tyckte var jävligt coolt att se. Men vi kunde inte lista ut riktigt vad det var eller om det var det eller inte, men det såg ju väldigt mycket ut som det, tills jag började googla på det. Och tydligen är det där någonting som kallas Fat Albert, och de använder den för att upptäcka om någon smugglar in droger till USA. Jag vet inte hur det funkar, men oavsett, fett coolt att se en sån. Äntligen framme efter många jobbiga timmar i bilen. Men nu är vi äntligen här och vädret är alltså helt magiskt. Så nu ska vi försöka hitta en mysig strand och lägga oss och typ sola, bada lite, njuta av vädret. Careful, bike turn! Stefan hittade en liten souvenir från botten av havet. Den här kröp precis ut i den. Kolla hur liten den är. Lägger den i vattnet? Ja, måste fan göra det. Han, alltså, han kan inte vara mer än en vecka gammal. Alltså. Det är så sjukt nice väder här just nu. När jag sitter och dricker en key lime colada. Jag dricker en cola. Någon måste ju köra bilen. Och det är frigående höns här. Eller frigående höns. Det är vilda höns här. Så det är lite coolt. Och massa flygplan som tar av hela tiden. Men riktigt coolt ställe. Jag har aldrig varit i ett ställe som typ känns så här. Vi är närmare Kuba nu än vad vi är i Miami. Det är bara 90 miles till Kuba nu. Och typ 230 till Miami eller något sånt. Så det är... Vi är väldigt långt ut, men riktigt, riktigt trevligt här. Hur gick det med krabban? Är han saved? Han är safe. Nu ska jag ut och simma. Fuck yeah. Nu har vi bara klart i alla fall. Och vi ska försöka hitta lite key lime pies. Det visar sig att han var på andra sidan ön, så vi måste gå ett tag. Så jag better be good. Alltså typ 10-10. Oj, ja, det är bra. 10-10. Ja. Nu då? Oj, alltså jag vet inte vad det är med den, men jag typ... Vad är det? Ändå acceptabelt. Wow. Sista gången ni såg oss så var det typ 5 dagar sedan. Vi har varit sjuk i typ 5 dagar. Och bara legat i sängen. Så det har inte varit jättekul. Det här är vår näst sista dag, faktiskt, i Miami. Och det blev ändå helt okej väder idag. Vi har legat här och solat lite nu. Och bara försökt ta in det sista. Hej. Hej. Hej, vad ska vi göra? Så vi har varit helt obsessed med Gordon Ramsays Hell's Kitchen-serie på senaste. Och Masterchef allt. Och sen insåg vi för några dagar sedan att det finns en Hell's Kitchen i Miami. Så vi bara, men lätt. Vi åker dit. Så och det öppnades i typ september. Ja. Så vi ska dit nu och det blir typ vårt sista äventyr i Miami helt ärligt. Så det blir kul. Hello. Hej. Det känns lite deppigt att det här är sista kvällen. Men jag saknar också... Vår lägenhet ganska mycket. Och våra kaniner. Ja. Oh, där är det. Kvinna. Nu
får smaka den där. Jag vet inte, jag vill ta min note först. Det var jättegott. Det blir svingott. Jag tyckte det där var typ bland de godaste drinkarna jag har haft. Gordon Ramsays signature sticky toffee pudding. Yeah. Det här är hans bästa efterrätt, guys. Oish. Den är god. Jättegod. Alltså, helt ärligt, jag kan inte komma på en enda sak med... Alltså, det var nästan on par med Nobu. Alltså, servicen var... Inte bättre. Servicen var helt otrolig. Yeah. Maten var... helt otrolig. Yeah. Och det var bara sköna vibes, supertrevliga. 10 av 10. Det var 10 av 10. Det var värt det helt enkelt. Och det är vår sista kväll i Miami. Då ska man, då kan man lika gärna bara fuck go it. All out. Exakt. Och kolla hur fin hon är. Men det är tyvärr allt för den här vloggen. Så jag hoppas att ni har uppskattat den här vloggen. Jag har lagt skitmycket tid för att redigera den, tror jag. Jag har inte redigerat någonting när jag spelar in det här. Kul i alla fall att filma och få er att hänga med på det här lilla äventyret. Ni får ha det så jävla bra. Och så ses vi nästa gång. Puss.